Som ni antagligen har sett på titeln och i thumbnailen och sånt ska jag göra en till tjejinhal. Och jag kan inte uttala det så ni behöver inte säga någonting om det. Alltså jag bryr mig inte. Jag säger bara någonting. Så jag har ett paket här med ungefär 10 plagg. Och videon även i samarbete med Shein. Så jag har rabattkod som är 2 Matilda och den ger 15% rabatt på allt tills den 30 juni. Det är verkligen ett tips att använda rabattkoden för det är liksom redan billigt på hemsidan och så får ni liksom rabatt på det billiga så det blir helt billigt. Ja, vi kan börja. Som ni kanske har märkt så har jag en tröja från Shein på mig. Eller om ni har sett den på hemsidan. Och den här tröjan, alltså jag älskar den så himla mycket. Den hade jag i skolan på mig idag, därför jag har den på mig liksom nu. Och den har då sån här svart spets runt här och upp här. Och jag älskar den. Jag har den i XS, jag tror den fanns i typ lila, grön, brun. Massa olika färger. Jag vill jättegärna ha den i brun. Jag tror den hade varit jättefin. Och sen är det inget speciellt bak. Den är vanlig zebra bara. Och nu har den bara till ett par beige jeans. Den här outfiten. Jag älskar den så himla mycket. De här beige jeansen och den här toppen var verkligen super snyggt. Jag tror den här toppen kostade typ 80 kronor eller någonting. Och det var verkligen skitbilligt för en sån här topp. Den har liksom ändå ganska mycket detaljer. Och kvaliteten är väldigt bra. Den är inte genomskild eller något. Och den har liksom såna här räfflor här vid sidan av armen kan man säga. Detta är ett beige linne. Och det är liksom den här modellen där det går upp. Och jag vill ha ett beige sånt här linne jättelänge. Jag tycker de är superfina när de är liksom i den här modellen. Och de är väldigt trendiga och liksom funkar, passar till allt. Så den här kommer nog vara superfin till typ en svart kjol eller vit kjol i sommar. Materialet är väldigt mjukt, stretchigt, det är liksom ribbat. Den här är inte ribbad utan det är liksom, alltså jag vet inte hur jag ska förklara tyget, men det är inte ribbat. Medan det här är ribbat. Jag har den här i storlek XS, men jag kommer skriva alla storlekar alltså vid sidan av allt. Men ändå folk som frågar om storlekar och sånt. Och just det är ingen tull på kläder ifrån Shein, eller om man beställer från Shein blir det aldrig tull. Jag har beställt den flera gånger, alltså typ 15 gånger eller något. Och det har aldrig blivit tull för mig. Och jag har inte haft något som det har blivit i heller för. Här är linnet på. Och den har ju då det här trycket som jag visade innan. Jag har BH under den här. Men alltså jag har liksom satt ner banden. Eftersom jag tycker inte det blir så himla fint när man har dem uppe. För det är typ för, alltså jag tycker bara det förstör linnet. Och jag hatar ju när BH-banden syns. Alltså det är det bästa jag vet. Men så här sitter det. Jag tycker det sitter jättebra. Alltså det är som en excess i storleken skulle jag vilja säga. Och jag vill absolut ha det här i fler färger. Jag älskar verkligen det här linnet. Man kan ju ha det till ett par beige byxor. Alltså så det blir som beige och beige. Det tycker jag är fint. Men jag gillar också att ha, jag tror mer jag kommer använda den här till svart faktiskt. Alltså typ svart kjol eller svart jeans. Eller något. Det tror jag verkligen kommer vara jättefint. Jag tror också färgen är jättefin när man är brunare. Nu är jag väldigt brun som jag säger nästan varje video. Men jag ska faktiskt ha brunnet alltså. Jag har bara inte orkat. Jag har massa fler klädesplagg och bikinis och sånt. Men jag tänker vi tar en väska. Jag har velat ha en grön väska så himla länge. Alltså jag tycker det är superfint. Jag såg det på Pinterest. Pinterest, hur säger man det ens? Men alltså när det var som hade en grön väska till en hel svart outfit. Alltså typ till en svart jeans och en ett svart linne eller något. Och det tyckte jag var så himla fint. Så jag har velat ha en grön väska sen dess. Och därför beställde jag en grön väska denna gången ifrån Shein. De har massa olika väskor och i typ alla olika färger. De har typ 1000 gröna väskor. Och jag bara tog den som jag tyckte var fin. Jag tycker den blir mer speciell när den har den här grejen som man kan justera bandet på. Än när den bara ser ut så här. Den här är också från Shein. Men den här är liksom, alltså det är inte så mycket detaljer på den. Och därför tyckte jag den här finare alldeles så. Ni bara, man ser, märker inte ens det, men jag tyckte det var fint. Och sen har den guldtaljer som jag tyckte om jättemycket, för jag vill ju ha guldtaljer som att jag har guldsmycken. Inuti ser den ut så här, kanske lite konstigt som att den var prickig. Jag vet faktiskt inte varför de gjorde den rosa prickig. Och sen har den även ett fack faktiskt, som är läder. Jag älskar den här väskan och kommer garanterat ha den till skolan någon gång denna vecka. Vi är i skolan denna vecka. Den var även fin till alltså helt beige. Och just det, man kan även göra bandet längre om man vill. För det är liksom hål. Jag har på det lägsta hålet. Och det är sån här liksom längd som jag vill ha på väskan. Superfin. Osäker på om den här fanns i fler färger.
Men det finns liknande på hemsidan, alltså som är om ni vill ha en annan färg. Detta är faktiskt en kjol, eller faktiskt. Jag har ju väldigt många kjolar på senaste. Och jag kan typ inte sluta. En sån här kjol har jag verkligen letat efter. Det är en vanlig vit kjol med en slits. Och den är inte genomskinlig. Så himla bra. Jag har nu storlek XS. Och den här var 9 på hemsidan tror jag. Så den fanns inne i lager. För varje gång, andra gånger, typ samarbetsvideos med Kinn och sånt, har jag liksom skickat en länk med en vit kjol. Och sen har de såklart tagit slut i lager varenda gång. Och nu fick jag äntligen tag på en vit vanlig kjol. Alltså jag blev så glad. Här är den vita kjolen. Jag älskar den. Den är alltså pyttelite stor här i videon. Men verkligen inte superstor. Jag är 1,54, 1,55 kanske. Ungefär, jag har inte vett mig på länge, men jag är väldigt kort och den sitter ändå bra. Alltså, jag kan ju ha den bara så här, men jag kommer syn den lite grann. För att känna mig liksom mer bekväm. Men den har ju den här slitsen, som jag tycker gör mycket på själva kjolen. Alltså, den hade varit väldigt tråkig om den bara hade varit hel vit. Eller liksom inte ha någon slits eller detalj eller något. Den har även en dragkedja här på sidan, som man liksom drar upp. Det här har varit jättefint med en vit väska typ. De har väldigt många vita väskor, exakt en sån här väska faktiskt. Den här är inte från Kinn, men de har verkligen en exakt likadan väska som den här, ifall ni vill ha en liknande. Om ni har letat efter en hel vit kjol skulle jag absolut rekommendera denna. Och det är skitbra att ha en liksom hel vit kjol utan mönster eller någonting, för då kan man ha kanske alltså typ prickiga toppar. Zebra toppa till, som man kanske inte vill ha till en prickig eller blommig kjol. För jag har inte tänkt på det innan. Men jag har en massa mönstrade överdelar. Alltså med typ blommor och zebramönster och sånt. Men jag har ingen kjol att ha det till i sommar. För att jag kan inte ha det till blomkjol liksom, om jag har zebra topp med en blommig kjol. Eller jag tycker inte det är så fint. Men jag kom på det nu att jag faktiskt behöver vanliga kjolar också. Så den här var verkligen väldigt bra. Och då har jag en till zebra grej som är en ungefär samma som jag visade i början, fast ett linne istället. De här är jag nästan 100% säker på att ni har sett. Det är liksom, alltså ett sånt här. De är jättetrendiga, alla har sett de här. Men jag vill jättegärna ha det här linnet i brunt också. Det har förresten justerbara axelband, så du kan liksom justera hur långa du vill ha dem och så. Och det är jättebra, för annars blir de ofta för långa för mig. Men jag har det XS, det är liksom typ likadant som den långärmade. Så det var skitbra, för då kan jag göra den här i sommar och den långärmade nu när det är lite kallare ute. Och den här tror jag hade varit jättefint till den här vita kjolen, eftersom att den är mönstrad och så jag kan ta den till några andra kjolar som är mönstrade. Här ser ni linnet, alltså det sitter ungefär likadant som den långärmade, bara att det är ett linne istället. Och jag tror inte ni förstår, jag måste typ köpa linnet i brunt och den andra långärmade i brunt. Jag älskar dem så himla mycket. Jag har även tagit ner mina bioband i den här. Eftersom att jag tyckte det var finast när de inte syntes. Men jag tycker att den är lite lång så jag kommer typ göra så här. För mina kjolar är liksom här. Och då vill jag ha den lite kortare. Men superfin. Den är liksom helt vanliga bak. Inget speciellt. Kinn har även massa olika sån här linnen som är liksom i den här modellen typ kan man säga. I alltså en färg eller färg också. De har typ 1000 stycken sådana här i olika mönster, färger. Och de är väldigt trendiga också. Här är ett vitt linne. Eller det är lite speciellare än ett vanligt vitt linne. Det är liksom sånt här typ räfflat eller vad det heter därifrån. Och sen är det väldigt kroppat. Och jag visade det här för mamma. Hon tyckte det var jättefint att ha typ skolavslutningen. Alltså den här kjolen och det här linnet. Så jag vet inte, jag kan ha det. Men jag kommer liksom vilja använda det innan skolavslutningen. Så jag vet inte riktigt, alltså jag älskar det här linnet och det fanns i svart också. Jag valde, de har massa olika sådana här linnen med sånt här också på hemsidan. Men jag tyckte det här var så himla fint för det var alltså tjockare band. Så då kan man ha biobanden uppe och de kommer inte synas. Men banden är inte justerbara, så de kommer, eller de är för långa. Och jag kommer bara sy upp dem så de passar. Här är linnet på och det är en väldigt fint outfit. Kan man väl säga. Outfit. Och jag älskar det. Så ser det ut. Alltså superfint verkligen. Och det sitter liksom tight runt här. Bara att banden är
lite långa, men alltså de är jättelätta att se upp, så jag kommer göra det. Och det blir verkligen alltså typ en skolavslutningsoutfit med den här kjolen. Alltså jag vet inte hur det kommer bli med skolavslutning och sånt. Så man kanske inte ens behöver ha något speciellt på sig. Jag har faktiskt ingen aning. Men nu är banden lite för långa, så man ser även, alltså man ser ändå mina BH-band som jag inte ville. Men jag, alltså när de sitter tajtare så kommer de liksom sitta mer på plats och då kommer man inte se dem. Det är även jättefint att ha en grön väska till hel vitt. För det blir liksom så här, alltså man har ingen färg och sen blir det liksom färg. För jag, alltså jag älskar att ha antingen helt svart eller helt vitt och sen ha liksom en färgglad väska. Jag har en överdel till och sen har jag ett par kostymbyxor. Men jag tänker att vi börjar med den sista överdelen. Och jag har två bikinis också. Den är så fin och jag trodde verkligen inte att den skulle passa av någon konstig anledning. Eller jag trodde typ det om allt varje gång jag beställer. Men så blir jag så glad när det passar. Och den här, jag trodde verkligen att den här urringningen eller vad man säger skulle vara skitstor och liksom alldeles för stor och inte som den var på bilden. Men den här är liksom samma tyg som det linnet jag visade, det beige, fast i en annan tröja. Den ser ut såhär, man ser nästan inte hur den ser ut nu, men jag kommer visa, man kommer se bättre hur det ser ut när jag sätter på mig den. Jag har en storlek XS. Wow, vad fin den här tröjan är. Jag älskar den så mycket. Och den är så skön, alltså det känns som liksom typ en mjukiströja, eftersom att den är så mjuk och den sitter liksom på plats. Och bara är så fan. Det här hålet går liksom att justera så man kan dra upp det. Eller ha det, alltså man kan göra det så här om man vill. Så man kan verkligen göra hålet som man vill. Som jag tyckte var jättebra, för jag vill liksom inte ha det så här stort. Sen har den då en liten hög krage, alltså väldigt diskret kan man väl säga. Den syns inte så mycket. Och ser ut så här bak. Jag har den till den vita kjolen. Den har även den längre här fram, så den går till ner lite. Och sen har baken gått där. Jag tror man ser. Som jag tyckte var fint, för det är typ, alltså man typ får mindre midja när det är saker som går ner så. Eller är det bara jag som tycker det? Jag vet inte. Den här måste jag beställa i fler färger. Det fanns typ en färg som är typ mintgrön. Som såg jättefin ut. Och en svart. Svart måste jag, alltså det måste. Ja, det här är verkligen en av mina favoriter. Som den sitter så himla skönt och verkligen på plats. Lite nästa. Och det är ett par bruna kostymbyxor. Inte, alltså, jag var ju lite besviken när jag fick hem dem. Det är som att de var för stora. Eller jag var nästan 100% säker på att de skulle vara för stora. Men nej, de är bara väldigt stora. Och så här ser de ut. Vanliga bruna, vida kostymbyxor. Och kvaliteten är väl bra. Inte, alltså knappen är, känns ganska billig. Dragkedjan känns faktiskt väldigt bra. Och det är ganska tunt material, men alltså vanligt kostymbyxmaterial, typ, de är ju ganska tunna. Men som ni ser så går de inte in någonting i midjan och det blir rätt problem eftersom att då kommer de är alldeles för stora i midjan och jag kommer inte kunna se in dem. Så jag vet inte hur jag ska göra. Jag har kostymbyxorna på mig och alltså, oj så de har inga fickor heller som är så himla drygt. Men kolla, så här sitter de, alltså hemskt. Men ja, om de hade liksom suttit så här i midjan så hade de varit helt fint. Men de är ju bra längre och så. För jag slutar precis för mina fötter. Jag har så litet rum så man kan knappt se. Men jag tror man ser lite grann här. Och midjan är då väldigt stor. Och sen liksom den här. Alltså de är skithög midja. De har liksom börjat sitta här uppe med mig typ. Och då hade de blivit på gränsen för korta. Nej, alltså jag... jag hatar dem. Jag hatar dem. Och så har de inga fickor heller. Jag liksom skulle... jag måste typ ha kostymbyxor med fickor. För att jag vill liksom hålla i fickan. Jag vet inte varför. Jag får bara panik. Jag har ju då sagt två bikinis. Så jag tänker vi tar dem nu. Så jag kan få av med de här byxorna. Jag får liksom typ panik. Jag kommer nog sälja dem. Så om det är någon som har... eller är ungefär en S... tror jag de skulle passa. Eller kanske en mindre M. Denna bikini ser ut så här. I alla fall den är vanlig svart. Som ni ser. Den har den här formen. Som så är så himla trendig. Alltså alla. Varenda typ hal på Kina jag sett. Har de beställt den här modellen. Alltså den här som har en bygel. Som går upp så. Och den finns över 1000 olika färger. Jag tog deras populäraste bikini. Så då var jag tvungen att testa. Och jag visste verkligen inte hur den skulle sitta på mig. Men jag gillar den typ. Och jag vill typ ha den i fler färger.
Men överdelen ser ut så här, man knäpper här bak. Oj, nu är jag sämst på att visa. Men man knäpper här bak och sen har den liksom justerbara band. Och underdelen ser ut så här, oj. Men den är väldigt liten, så jag kanske kommer byta ut den mot en annan svart underdel. För att, alltså det här känner jag mig inte så bekväm i att gå runt i liksom. Eller kanske var jag. Här ser ni bikinin, och jag gillar faktiskt väldigt mycket. Och jag gillar ju svart väldigt mycket. Speciellt på alltså, kläder. Eftersom att jag tycker jag passar i svart. Och ni kommer till att jag passar i svart. Så då använder jag mycket svart. Men överdelen är så här. Den har då den här bygeln. Och sen underdelen är väldigt... alltså jag tycker att den är väldigt fin. Men den är, alltså den visar väldigt mycket. Så jag kommer inte visa den. Och jag kommer antagligen inte använda den heller. Jag älskar i alla fall överdelen. Och tror ändå jag kommer beställa den i fler färger. Eftersom att jag tycker att den liksom... Den sitter bra. Men vi visar nästa bikini. Och det är en brun bikini. Nästa bikini är då brun. Som min kofta som jag går med. Så jag vet inte, jag bara fastnat för brun. Den senaste månaden kan man säga. Och det här är en tubtopp. Fast som man liksom... Den har band som är justerbara också. Men de är bara lossna nu. Jag ska sätta dit dem. Så där ska de vara egentligen. Och en underdel som är vanlig. Väldigt stor. Alltså jämfört med den svarta huset precis liksom. Och så den här. Alltså den är nästan för stor. Så jag vet inte riktigt vad jag tycker om den här faktiskt. Men den har... En detaljgrej här uppe. Och jag har alla bikinis i storlek S för det minsta. Här är denna bikini på. Och jag gillar inte den här så mycket faktiskt. Underdelen helt okej. Väldigt bred här. Så jag tycker liksom det ser ut som en blöja typ. Och överdelen är liksom för smal här. Så ja, den här bikinin... nej, det tyckte jag inte om så mycket. Den svarta gillar jag verkligen. Jag hoppas att få in den svarta... I brunt. Det vill jag verkligen ha. Det har varit så fint. Ja, detta var i alla fall allt för den här halen. Och det kommer fler, hoppas jag. Eller jag tror det. Så glöm inte att prenumerera och sånt om ni vill ha fler. Så kommer det. Och så gilla videon och dela den till era vänner och sånt. Så den får visningar och likes och sånt. För då vet jag liksom att ni vill ha fler. För om ni inte tittar på dem så kommer jag inte göra fler. Glöm inte andra rabattkoden heller. Matilda 2 Matilda som ger 15% rabatt på... Hela sortimentet till den 30 juni. Ni får inte glömma att kommentera vad ni tyckte var finast. Och vad ni kommer beställa. Eller ni behöver inte. Men om ni ska beställa något så tycker jag att ni ska beställa det. Vi syns i alla fall i min nästa video. Jag vet inte riktigt vad det kommer bli.